faktiskt så att höstlovet, eller rättare sagt läslovet, har börjat. Det är måndag och jag har i ärlighetens namn inte hunnit läsa så mycket. Jag kom faktiskt precis hem från jobbet, klockan är 6 och ja, jag har varit hela dagen på jobbet och nu ska jag diska lite för det är lite stökigt. Så ska jag fixa lite mat och förhoppningsvis ikväll så kommer jag kunna läsa lite. Jag har inte direkt någon TBR för veckan utan jag kommer nog läsa mest det jag känner för och de böckerna jag för tillfället läser. Vilket är lite olika. Just nu kommer jag nog inte kunna prata så mycket om dem för jag måste sätta igång med maten. Men böckerna jag har påbörjade är Quid Day av Lovisa Wistrand. Jag håller på med Harry Potter och den flammande bägaren, den illustrerade versionen. Vilket jag är väldigt säker på att jag kommer att vilja läsa. För den är så bra. Vad har jag mer? Jag har Ologiskt igång av Dan Reilly. Vilket jag också måste ta tag i. Så jag har lite böcker. Vi får se vad jag läser sen helt enkelt. Och som ni ser så håller jag i mobilkameran. Så det kan vara lite skakigt ibland. För man orkar inte hålla handen så här. Grejen är att om jag ska vlogga mitt i veckan så kommer det inte alltid fungera med kamera och kamerastativ. Jag kommer inte orka att sätta upp allt det där efter en jobbdag helt enkelt. Så jag hoppas att det här funkar bra. Sen är ju grejen också att eftersom jag jobbar så kommer jag inte kunna läsa så mycket som jag vill. Jag kommer inte filma så mycket som jag vill och jag kommer inte alltid orka att filma. Så vi får se, det kanske blir lite hoppigt i vloggen. Men jag ska göra mitt absoluta bästa. För att hela tiden återkoppla med er. Och dela med mig av min läsning. Så det ska bli spännande att se hur det här går. Men nu så måste jag sätta igång med disken och matlagningen. Så vi ses sen lite senare. Det är en ny dag och jag kom precis hem från jobbet. Som ni säkert förstår så läste jag ingenting senast. Jag var alldeles för trött efter jobbet. Oftast är det så på måndagar och tisdagar. Att jag är så trött så att jag oftast inte läser någonting. För idag så är det faktiskt onsdag. Men jag känner ändå att det är 2 dagar som har gått men större delen av veckan är kvar. Så jag tänker att det finns fortfarande mycket tid att läsa. Det är ingen stress. Jag köpte också med mig lite pucko och kanelbullar. Jag känner att man måste skämma bort sig lite grann ibland. Och jag vill ha något när jag läser. Så det här ser jag fram emot sen. Men först innan jag börjar läsa så vill jag i alla fall få lite ordning här hemma. Det är inte jättestökigt men lite småstökigt och jag stör mig på det. Så jag ska fixa det och sen så blir det då läsning. Så då har jag fixat lite grann och jag har här min illustrerade version av Harry Potter, Flammande bägaren. Det är den som jag tänker läsa just nu. Sen vad jag vill försöka få läst lite senare är Selma Lagerlöfs Spökhandeln. Aldrig hört talats om den här innan. Men det ska bli spännande för jag har faktiskt aldrig riktigt läst något av Selma Lagerlöf innan. Jag har ju läst små utdrag i skolan. Men, aldrig något helt av henne. Så det ska bli spännande. Och jag tänker att jag får in de här i mitt lilla läsbingo som jag gjort en video kring.
Har ni missat den så kommer ju den finnas länkar här nere. Men först då så tänker jag att Harry Potter passar in på läs om en favorit. Nu har ju inte jag läst den illustrerade versionen, men jag har ju läst Harry Potter innan och det är en favorit. Så det kommer jag göra nu. Sen tänker jag väl att den här passar in på rutan om att testa en ny genre eller om en testa något nytt generellt. Och det är ju att jag brukar inte läsa såna här noveller. Och sen också att det är en klassiker. Kanske inte just Spökhanden, men Selma Lagerlöf är en klassiker. Och det ser jag som något nytt, för jag har inte testat henne tidigare. Det är det jag ska göra nu. Jag har också mina bullar framför mig, så det ska bli riktigt mysigt nu. Så vi ses senare igen. Nu är det lite senare och jag har flyttat mig till sovrummet. Jag råkade faktiskt somna förut i soffan, vilket inte alls förvånar mig. Men ja, jag somnade och nu precis så åt jag lite middag, så jag fick ny energi och kände mig för att bara förflytta mig till sängen. Vilket kanske inte är så smart ändå, som jag säkert kommer somna här med. Men jag har som sagt läst ut mitt kapitel nu och jag vill inte anstränga mig för mycket. Jag vet att om jag startar upp ett nytt kapitel så kommer jag säkert somna inom en eller två sidor. Så jag känner att jag är lite nyfiken på Selma Lagerlöfs novell Spökhanden. Så jag tror att jag kommer påbörja den nu istället. Precis läst ut Spökhanden av Selma Lagerlöf. Jag vet inte riktigt vad jag tyckte om den. Jag tyckte inte illa om den. Men jag märkte verkligen av att det var ett mer gammaldags språk. Och jag känner att det var lite svårare att få grepp om historien och förstå vad den egentligen handlade om. Så nu efter att ha läst den här så känner jag ju att jag behöver träna lite mer på att läsa sådana här klassiker för att öka läsförståelsen lite mer inom den här gamla litteraturen. Just för att det förekommer äldre ord och meningsuppbyggnaderna är lite annorlunda än vad de är i dagens böcker. Så jag tyckte det var intressant. Vad jag förstod av den här boken så verkar den bra. Jag tyckte inte illa om den. Men som sagt, jag kanske skulle behöva läsa den en gång till för att få större grepp om den. Men nu är jag så trött så jag kommer faktiskt inte läsa mer idag. Jag är glad att jag i alla fall har lyckats uppdatera lite mer än vad jag gjort tidigare på veckan. Så jag hoppas verkligen att det kommer hålla i sig. Är det lite dött nu under veckodagarna så kommer det i alla fall bli mer under helgen. Så min läsning tar i alla fall inte slut än. Men nu ska jag sova och samla energi till morgondagens arbete. Så vi ses igen i morgon kväll förhoppningsvis. Ha det bra!
börjar det närma sig slutet på veckan. Det är faktiskt lördag. Och som ni precis sett så har jag fortsatt att läsa under veckan. Men jag slutade uppdatera för att jag ville fokusera fullt på min läsning. Och efter jobb och sådär så var jag helt enkelt för trött. Mitt på veckan är helt enkelt inte den optimala videoinspelningstiden. Men nu är som sagt lördag och jag ska försöka göra ännu en ruta på den här bingo-lappen som jag fixat ihop. Och nästa som jag tänkte göra är ta på dig hösttröjan och läs ute. Jag tycker det ska bli jätteroligt. Jag har inte läst ute under den här årstiden tidigare, så det ska bli jättespännande. Och jag kommer garanterat ta på mig mer än bara en hösttröja, kan jag ju säga. Jag är en sån som är väldigt lättfrusen av mig, så jag kommer garanterat klä mig varmt. Och boken jag tänkt ta med mig är Haunting Prince Dracula. Den här påbörjade jag för ett bra tag sedan nu, men jag kom inte så långt för jag kom in i en lässvacka. Så nu har jag påbörjat den igen. Det kanske ni såg i förra klippet. Jag har läst ut ett kapitel, första kapitlet. Så jag har mycket mer att ta mig igenom. Men det är den här som jag är sugen på och jag tror att jag kommer enbart läsa den här. Men om det skulle vara så att jag känner för att byta bok så tänker jag fortsätta i Ologiskt av Dan O'Reilly. Och jag sitter här och äter min frukost. Jag ska snart till jobbet så det här kommer inte bli så jättelångt. Men jag tänker bara berätta lite att igår på söndag så filmade jag inget. Men jag läste ändå. Och jag läste lite från min Harry Potter-bok. Men för det mesta så lyssnade jag faktiskt på ljudbok. Jag försökte ju lyssna mig igenom Syskonen Baudelaires olycksaliga liv. Fortfarande på 12:e boken. Men halvvägs igenom. Så det var den jag lyssnade på igår. Jag fick massa förhinder, grejer som kom i vägen. Min pappa kom på besök till exempel. Så jag kunde ju inte läsa riktigt hela dagen. Och mitt lilla bingo har jag ju inte avslutat heller. Jag gjorde ju några rutor, men som sagt inte alla. Och det var inte tanken heller. Skulle jag göra alla så är ju det jättekul och jättebra. Men som sagt, det var bara något för att göra läsningen lite roligare. Nu har jag ju inte den här så jag kan inte visa vilka det jag har gjort. Men jag kan slänga in en bild här så ni ser. Men i alla fall, jag ska läsa min frukost nu. Jag hoppas att ni har haft det kul att följa med på den här lilla vloggen. Och ha det så bra, så ses vi i nästa video igen. Hejdå!